Ja, det är så här. Ja, det är så här. Jag känner någon slags gräns i mojs. Den är lite skadad. Du kan inte slå. Nej, precis. Tycker du lite gräns i mojs. Han bara slåss. Alltså det är helt roligt här. Det är en sån match. Jag tror vi tar in den här mot honom. Jag vill skoja på YouTube. Även två tärningar har blivit lurig. Nu kommer folk bara, och så kommer några bara, ja, det är bra för oss, det är bra. Wow, folk är döda! Jag har ju sett allt. Jag har ju sett ett tag. Vad är det? Kör någon slags steg. Och sen vill hon ha den andra. Och så bytte hon efter varje dag. Vi kan dubbla en askippa. För Norman var typ hela tiden. Norsi var hela tiden med Norsi. Hur glev hade du innan? Han var två. Han var två. Jag kan ha 5,80. Ja. Det är det som är så gett okej. Alltså, om de knockar ut eller så har de ingen gubbar kvar. Så går de så väntar de bara till runda 8. Då går de in. Eller de går liksom så här. Man gör målet precis när det inte ska lämnas över. Det är kommer bara spela för mål. Jag vill bara göra det här. Vi slår, alltså slåss så mycket som möjligt. Jag måste bara ändra. Jag kan göra det. Jag ska verkligen få det att göra så mycket mål. Jag har riktigt runt här. Det är så hela grejen. Man har dött ut de här tärningarna. Jag har lite rätt här. De kommer inte så bra. De här tärningarna står lite det är inte kul, vad gör de andra som har stött över? Det är någon som har kvar. Det är också att tänka att han har en färg. Ja, just ja. Nu kör ju han. Fyra gossar. Bota finns också. Han är Bota, vad heter han? Min rookie är Blitzer. Och Drills inte han. Jo, dödskallar. Ja, det är så typ. Det är dags att du är med. Yes! Joppe glömde det kärna för att börja det innan. Så då börjar Frasse. Krubbish, han är support. Hej Lennart, kom! Kom så! Jag kommer bror, vänta! Jag ska bara göra kebab. Det är farligt. Ah jävla med armar. Ah helvete. Nu är det italienare, du måste göra det här. Någonting? Nej, det är endast ljud. Ey, walla man, du får inte flytta på sig av dina bollar. Du får så. Kom då, gå in då. Ja, eller nu, naturligtvis. Min plats och flytta dina bollar. Så. Kom då, gå in då. Kör. Haha, jag sätter bara ett kort. Du kan inte köra det lika ruset, tack. Då ska han försöka göra en passning. Det är över! It's over! Jag tror jag måste ju tro på Joppa ändå. Joppa är lite värre. Kaninen håller. Ja, precis. Det lägger ut. Ja, jag kan spela. Det är rakt ut i publiken. Ska någon kasta in den? Charge of the light brigade. Ett, två, tre, oj, hände nu? Det var ju inte jättebra. Så många hände på rakt ut. Och nio. Det var lite svårt. Charge på jag. Där är bra, eller är det här? Nej, för den är ju ändå på bilden. Mm. Jag får inte stå någon där på lönt. Ge mig en etta.
Ska du blanda leken med jägare? Jag tror det. Så kan det gå. Inte bara mig, jag ska tissa rätt i ansiktet. Det är fast att ska mellan målen. Vi kör en körprovet också. Ja, du var det då. Även om man är jag bara annars. Nej, men det är han med size. Jag kan inte. Jag vet inte. Jag perfekt. Ja. Alltså jag har ju ingen reaction. Jag måste ställa sig upp då tror jag. Skulle säga. Nej. Ajajaj. Sänka. Massa kort. Kolla. Bra, två. Ett, ett. Vad är det jag säger till dig? Jävla rövekel. Alltså genom. Och så mördar den jäveln. Skötte. Min sista tur. Ja, jag säger det. Har man mer otur än det här? Pro-storm. Vad är det jävla? Jag tror att sätta det här på storm så att det går så att vi kan gamea nu. Det är dags. Det är många som säljer. Du kommer antagligen att dö. Jag kan springa in på den här kommer en katastor, där kommer en drill och så librarian och dart. Så kan jag du kan bara bli bättre. Säkert gott. Jag kommer att ha en Joakim. Och Robin har en också. Vi är just in case någonting händer. Robin, du var med. Vi ska samma. Jag kommer att se här. Synkar. Drill. Drar ett kort. MST. Vad blev det här? Han har lagt ihop korten så... Ja, det blir mycket mer... Tuning! Quick draw synkron! Bandolion! Nej, det är slått. Jag tror det var... Kolla ju på att det sälter för Joppes ledsna min. Jag skriver det. Jag Joppe, kan du vara ledsen en gång i kameran? Nej. Fan, det är så. Nej. Ja, det är en precis. Jag får delen och lägger ut. Han har med 2-0. What's good YouTube? It's your boy Winston here. Nej, vad ska jag? Nu filmar de till gula pinnen. Nej, det håller inte. 2-0! Fan, vilka tuffa till i tjej jag har. De är enorma. Det var som jag säger. Det var så du vet att jag hör dig. Jag vet. Det där blir så extra kul när han går fram till dig och bara ska jag ta på dig. Och du bara, du är beredd på det. Vad är detta för jävla match alltså? Vad? Subscribe. Subscribe.